Hej och välkomna till min första meditationsvideo här på YouTube. Känns superkul, väldigt många som frågar om det, så det kommer garanterat bli fler. Den här meditationen är en perfekt meditation att inleda dagen med. Det handlar om att checka in hos sig själv, liksom tune in med ditt hjärta och känna efter hur mår vi där inne, vad behöver vi idag? Kolla av läget med sig själv helt enkelt. En jättebra grej att börja dagen med. Det första vi ska göra är att sätta oss bekvämt. Och jag kommer sitta så här, men det måste man absolut inte göra när man mediterar. Du kan sitta på en stol, du kan sitta på knäna, kanske så här. Kanske skönt att ha en kudde emellan och sitta på den. Du kan ligga ner, men det viktiga är ju att vi känner att vi inte somnar, för det är inte det vi ska göra under meditationen, utan vi ska ändå hålla oss alerta. Så att se till att sitta liksom bekvämt, men ändå att du har en stabil sittning så att du kan liksom känna dig vaken under hela meditationen. Det är det viktigaste. Så se till att hitta ditt sätt att sitta innan vi kör igång. Jag har ju min lilla meditationskudde som jag sitter på, och sen använder jag en sån här kudde för att få lite mer höjd. Det är skönt att få upp höfterna lite grann. Det viktiga är att vi försöker ha en rak rygg så att vi sitter stabilt. Och att vi kan tänka oss att sitta så här en stund, så att vi inte behöver lägga för mycket fokus på att rätta till oss. Det kan vi göra såklart om det behövs, men fokuset ska vara här under de här minuterna. Det vi kommer göra när vi har hittat vår position är att börja med att ta ett djupt andetag in genom näsan. Och släppa ut andetaget genom munnen. Vi kan hålla era ögon slutna. Många tror att när man mediterar så ska man inte ha några tankar alls. Och så fort man tänker så kan man inte meditera. Många säger till mig, men jag kan inte meditera, jag sitter bara och tänker hela tiden. Meditation handlar om att träna oss på att inte gå igång på tankarna. Men tankarna kommer fortfarande finnas där. Det är en del av vårt liv, de lever sitt eget liv och de kommer och går. Så under meditationen så övar du dig på att hela tiden föra tillbaka fokuset till nuet. Kanske genom att fokusera på din andning, fokusera på ditt hjärta. Så när en ny tanke kommer om, vad är klockan, har jag bråttom, vad ska jag äta till middag, vad det kan vara. Försök att bara låta den tanken att passera och få tillbaka fokuset. Det här är det hela meditationen går ut på. Vi tränar oss på att inte gå igång på tankarna. Och genom att se att tankarna är något som kommer, märker vi också att vi inte är våra tankar, utan det är liksom både bra och dåliga tankar kommer komma. Men genom att vi också kan vittna dem förstår vi att vi kan faktiskt välja vilka tankar vi ska lyssna på. Alla tankar som kommer är inte sanna. Och nu ska vi hålla fokuset på vårt hjärta i den här meditationen. I vår self-love meditation. Så lägg händerna över hjärtat. Försök att känna efter lite här. Kan du kanske känna ett hjärtslag? Eller kan du känna hjärtslaget inifrån? För fokuset till hjärtat. Börja dagen med att tuna inåt. Istället för att hålla sig uppdaterad vad som har hänt på telefonen eller i övriga världen, ge dig själv en stund av att få en chans att börja med din egen insikt, din egen känsla för dagen. Hur mår du idag? Vad behöver du idag? Det är lätt att vi stänger undan det som finns här inne. Om vi har varit med om något jobbigt så stänger vi dörren om det, eller om vi känner att det är något som är jobbigt eller vi har någon ångest, så bara väljer vi att inte titta dit, för det är lättare. Vilket funkar ett tag, vilket vi kan behöva, för att ibland är saker för jobbiga att ta i. Men förr eller senare så kommer det där komma upp, och det här är ett fint sätt att möta det som finns där inne. Att förbereda dig på att sätta dig ner och se efter vad som finns. Var beredd på vad som kommer. Och när vi tittar inåt så kan vad som helst komma. Vissa dagar kanske vi känner att vi är lyckliga och vi känner oss tacksamma. Vissa dagar kanske vi känner att det känns ensamt, jobbigt. Kanske är det en lite mörkare, jobbigare känsla som kommer. Så förbered dig på att vad som helst kan komma, och ställ in dig på att vad som än kommer är okej. Det här är din stund att lyssna inåt, lyssna på ditt hjärta och känna efter hur du mår på riktigt.
Och ta ett djupt andetag in genom näsan. Släpp ut genom munnen. Andas in, känn hur bröstkorgen vidgas. Andas ut. För hela ditt fokus till området runt hjärtat. Hur känns det där inne? Hur känns det där inne idag? En sak som vi vet säkert är att allt i livet förändras. Idag kändes det på ett sätt, imorgon kanske känns på ett annat, igår var på ett annat sätt. Känslor kommer och går, händelser kommer och går. Genom att leva med att det är okej att saker kommer och går, att det är ett flow i livet, slipper vi ganska mycket ångest som vi annars kan få om vi försöker klinga oss fast för någonting. Och när det sen rör sig så kan vi bli förvirrade och oroliga. Så genom att ha en inställning på att livet är ett flöde, ett flow, och att vi är en del av det och vi rör oss med det, så är det lättare att möta det som kommer. Genom att tuna in med ditt hjärta, med dig själv, stämma av och checka in. Du kan också ha bättre koll på hur du mår och vad du behöver. Sluta leta efter lyckan där ute och istället blicka inåt. Där den riktiga lyckan finns på riktigt. Du känner att dina tankar kommer att dra dig iväg. Dra tillbaka fokuset till hjärtat. Kan du känna hjärtslagen? Vill du känna hur det känns inuti? Andningen bara komma och gå som den vill. Ha fokuset på ditt hjärta. När du märker att du har svävat iväg i tanken, bra. Då är du medveten. Då drar du tillbaka fokuset till hjärtat. Oavsett vilken känsla du får, testa att bara le lite grann. Dra mungiporna lite uppåt. Visa dig själv tacksamhet för att du tar den här stunden till att ägna dig åt dig själv. Till att våga möta det där som du annars bara stänger undan, gömmer, springer ifrån. Avsluta med att säga någonting fint till dig själv. Ta ett till djupt andetag in genom näsan. Och släpp ut genom munnen. Låt händerna mötas framför hjärtat. Bara buga ner och tacka för den här stunden med dig själv. Mm.
ge sig själv små stunder under dagen eller börja dagen med att checka in hos sig själv kanske låter enkelt, men det är de här små övningarna som gör stor skillnad på vårt välmående. Att vi checkar in med oss själva, stämmer av, visar oss själva att vi bryr oss om hur vi mår och ger oss själva en paus från allt annat och bara vara i kroppen och med vårt hjärta och vår andning. Så försök att ha det här som en daglig rutin, och om du inte vill göra alla minuter så kanske gör en egen av att bara sätta dig ner och ta 10 djupa andetag och lägga händerna på hjärtat, kanske inne på toaletten på jobbet eller någonting. Det behöver inte vara så svårt att blicka inåt, men det viktiga är att vi tar oss tid och sätter oss ner och faktiskt gör det, tittar inåt och låter det som kommer upp komma. Ha en fantastisk dag, vi ses snart. Hejdå!